UFC har köpt upp Strikeforce, hur påverkar det dig och andra, dina kollegor som är fighter här i USA? I ärlighetens namn så är det inte bra. Det är inte bra. Det är inte bra för fighters. Det är bra med konkurrens. Det är naturligt med konkurrens. Det är få sporten att växa. UFC är jättegrymma. De är jätteduktiga på det de gör och har gjort så mycket för sporten. Men samtidigt så är det nyttigt för vilken industri som helst att ha konkurrens. Som fighter, absolut, då är det bara dåligt egentligen, tycker jag. På vilket sätt? Eftersom det finns ingen konkurrens och är du blivit kattad från UFC, vart har du chans att ta vägen? Det finns bara de små gårdar. Du kan inte gå till konkurrenter. Vad händer? Vet inte, det är bra att köra grapplingen mot transmedanka 3 i Europa. James Doolan? Doolan, ja. Ah, okay. Och jag var på topp, de ner honom, hade side control. Ah. Men grejen var, han hade bra jutsu, han är teknisk. Så jag kände liksom, jag hade en position som liksom, jag kunde gjort en grej om jag hade gett upp ryggen, om jag hade missat den. Så jag kanske borde försöka lite mer på det, men det blir lite stale, du vet. Jag känner att han var duktig och jag vill hålla positionen. Men man kanske borde testat mer. Samtidigt så var det många duktiga som var jävligt duktiga som gjorde bra på sig som inte kom med heller. Nej, alltså så var det också för mig. Det var en kille som drog ut sin motståndare här 3 gånger. Ja. 4 gånger. Men jag drog inte ut min en enda gång. Jag hade tagit position och jag dominerade min kille. Och vet du vad det sjuka var? Han kom med. Han kom med? Ja, han kom med. Och grejen var samma med en kille. Han drog ut en kille 4 gånger. Han sa ett nytt rekord. Ah. Såg skitbra ut på pälsen. Kom inte med. Nej, jag vet inte. Men det är antagligen jag tror det är lite record också. Record kollar de på. Ah. Och sen kollar de tror också lite på att de vet lite personligheten de vill ha. De söker en viss typ av människa och ser hur det går. Exakt. Det finns en annan väg att ta också, det är det. Det här var bara en genväg, men ja, precis. Så nästa gång. Teddy Schmidt, Rick Glenn. Yeah. Rodman Morton Taylor. Chris Brutmacher. Saul Almeida. William Jones. Joey Gambino. Joe McBurney. Alejandro Soto. Travis Mark Galveston, Meza, Michael Marcioni, Jesse Zidane, Ryan Pellman, Alex Damon, Carson Lejoin, Alexander Crispin, Shawan Kakai, John Dodson, det var bra. Jag behövde bara slå 3 slag, eller hur Borg? Såg du? Jag var snabbast idag, jag svär på snabbast ut. Jag tar 3 kombinationer, sen var jag klar. Jag gick in, I went in, and I basically just threw 3 punches and they liked it. You know? And I went, I'm ready for the fucking interviews, guys. I'm gonna put Sweden on the fucking map and I'm gonna continue the work of Genghis Khan. He went halfway through the world, I'm gonna take over the world right now.
gick bra. Alltså, jag kan... Det är det jag kan med. Jag är bättre än det här. Då. Jag sparar mot oss den bästa världen. Jag känner säkert på oss. Jag är nog bästa världen. Jag känner mig bra skicket. Hur många som helst. Jag känner Mohamed, Arkia, Korsani. Alla på GBG med mål. Jag känner mig... Jag känner mig dödlig. Just nu. Han också. Mamba, can you kick? He said, what did you say? I thought you said your leg was broken. I said, no, his nose is big, though.